Busan, vi är live. Han ska bara kolla då. Nej, vad fan. Är vi live nu eller? Ja. Nej, men vad ovanligt. Jag har inte bindat den idag va? Nej, tack gode gud. Vad ska ni köra för något? Shipment eller sådant? Nej, så vi inte breakfast. Breakfast. Fan, sug en retfunk. Jo. Ta din jävla breakfast och köp en på. Jävla gubbgrini. Ja. Han har fått checka på havet. Nej, det har han inte gjort. Han har ingen snus inne heller och byxorna sitter åt. Fan. Ja. Fakturerar man 60 000 i veckan så kan man ju käka kalvados och kalvbräs hela tiden. Ja, men om du fakturerar 30 000 i veckan. Ja. Ja, du får 30 000 i veckan. Ja. Hur mycket har du i månaden då? Nej, men sen ska du betala bil, försäkring, lagerutrymme, alltså skit. Ja, det gör vi andra också, eller? Jag också, bil. Nej, du har fan inget lager. Det vet la fan inte, vad kan det kosta? Nej, 2000 spänn. Du har inte ett lager. Nej, fattar du, jag driver. Fan, jag har kört 5 dina kubik och fyllt 15 ton nu. Du är så jävla dum att du fattar vilka utgifter jag har. Ja, ja precis. Och bilen, den drådlar in i fakturan med, eller? Och så bensinen, ja, har du ju gratis. Nej, fan. Nej, jag bygger en pool. Ja, oh, nej fan, det drar vi på faktura. Det är en lekplats i Göteborg. Ja, en gungställning där. Jävla bra. Jävla bra. Ja, det är svårt att hata dig. Så är det, ja, inte. Vad ska vi köra från? Är det jag som är king eller? Ja, ja, det är det. Du har aldrig varit king. Vill du ha en uppvärmning eller? Ja. Ja, kör en chip ändå. Du har ju uppe på havet, sa du. It's Friday, Friday. Vad fan? Jo. Hur lång tid tror du tar innan Mackans blodtryck går till helvete? Ja, förberedde den här oljen. Och sin arm. Tinner. Tinner, va? Ja, den är bra. Den är nyttig. Ja, jag har skynke vid huvudet nu. Men det är så hårdigt. Frunten med snack om att föda barn. Spela en kväll morgon. Få bort den. Det är mycket. Det kan ju vara. Ja, vi har pratat med oss. Oui. Sacré bleu! Order the mail! Viva la... Bye! Nej, det var fel knapp. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Without him for Cotton Eye Joe. I've been married. Nigga. Nigga. Oh yeah. Vad spelar vi? Grind. Grinder. Grind. Save a one. Secure enemy tags and get into the extra. Oh, jävlar. Kort förresten och välkomna ni som tittar. Alla 8000. Hit Macke. Tror vi i alla fall. Satan är i gatan. Nej, jag måste fan byta musen märker snart.
Jag får att han rätt i ansiktet. Du borde ha varit död. Oj. Härligt, man får spåna pris från fiende. Ja, det var ju någon. Egen. Fick du inte honom? Jag. Jävligt bra. Oh yeah. Nej. Hinner inte lämna in de här jävla taggarna ju. Ja, men ditt lilla jävla fittrövhål. Hoppla. Ja, men vad fan, så jävla sköldidiot igen. Ja, de är så, det är kedjast hela spelet tycker jag, skölden. Jag har termite, jag kan bara smita dem i det här så. Ja, det är på förra runda vi körde med Macken ju. Bara, det är så kedjast skölden, så det är... Oh. Här fick jag. Ja, där med två. Helt jävla lag springande där. Fucking shield pussies. Oh, you got the bucket. GG. Nine good over there. Go to the oh, nämen etta igen. Fucking hiding in corners with fucking trophy systems everyone. This might be a fucking home. Underbar dialekt. Ja. Min homo. Ja, ni får säga till vad ni vill spela. Jag vågar inte göra något. Skinnbanjo. Ja, kör så man slipper se skiten. Nej, fy fan. Tänk på du live. Hej, Benny.
Vad är det för ett spel ni spelade igår? Det här var det. Man är dvärgar och ska mina i rymden. Man är en dvärg och så ska man mina i rymden. Ja, jag försöker se det framför mig. Fan vad min stol knakar. Ja, ditt ny stol, det vet du. Det är du. Ja, du är så jävla gammal. Har man burit hela bryggeriet på sina axlar veckan? Ja, jajamän, där kom det. Ja. Men det är mest bror som du bär, eller? Nu har nog inte börjat kolla ännu, men nej, ja, så är det. Han är inte direkt full ännu. Alltså. Ja. Sugen har du, va? Inget svårt. Vi kan gå in och så provskjuta lite vapen med på någon runda. Alltså det hade ju varit kul att gå in och bara för jävlas. Han blir så jävla arg. Hoppa alla fyra väderstreck. Team deathmatch. Åh jävlar, jag kunde inte flytta vapen på den heller. Vad fan kan jag inte det för? Åh fan, där kom ett gäng där, ja. Vad spelar vi för något? Oklart. I Team Deathmatch. Åh, han står och kampar uppe i den blåa containern där. Kul kille. Jävla många det var där nere. Tror du inte de har det? Men jag köpte pistol. Vad gör du det? Nej, ja, eller hur? Det är han gör på mig. Jag ska köra då. Nej, det är jag. Aj, jag har ju lite grejer jag måste låsa upp fortfarande. Ja. Och så kommer någon till den. Och så tar du höger om det, kör det. Ja, men gjorde jag det. Hur kan han inte dö? Oj. Åh! Åh! Här minor. Det är för små magasin på med jävla vapen. Jag kör med den här jävla fågelspaken. Snorjobbig. Ja, man sätter ju allt med. Så det är... Åh, nu har du flygplan. Sit, bastard! Man sätter allt med sin jävla hagelbuss. Det är klart de gör. Ah. Ja, ta det nere. Ja, men skojar du med mig eller Gorska? Okej. Ja, men vad fan så dåligt igår. Jag måste ju klara den här jävla hagelspaken. Vad är det för hagelspaken du har då? Nej, jag har inte Dragons... Helt seriöst, man sätter ju allt den jävla polackjäveln ju. Jajamän. Åh, så har de en sån raketgivärsmitte. Varför kan jag inte gå ut? Men ligger han i vägen där?
dog. Märkte inte det, Gorske? Jo, de gånger jag träffar på en så... Ja, det ligger döda en par gånger med. Och så kommer de fler där. Ah. Förlora på att springa snabbt om du ska hinna skjuta. Ja. Tänk på det, jag hinner ju inte ha det sen när jag dör. Ja, ah, två miner inne i korridoren. Min gud. Springer, han kastar, det här är som att han kastar, men oh, han siktar, han siktar ju som en magnet på en när man... Ja, slängde ut minan exakt när jag kommer. Man kommer hela tiden. Ja, det är någon i... Hade jag en riktigt snygg sista kille. Ja. Nej, fick jag inte sista, vad fan. Nej, det fick du inte. Nej. Döde för fan tre stycken. Det är Arasjö där 24. Ja, hagelspakare där. Ja. Tar vi en till då, ska visa. Mm. Nej, men det är lugnt då. Bara att jag är en jävla dömmet. Jag lär ju få igen det snart. Så. Det krävs inte... Mycket för det ska jag göra. Ja, har ni ingen ur dig ner och skriver? Vad fy fan? Ligger du där och ryker för? Nej, men skål allihopa. Ja, skål. Jag sa jag innan med mig. Det är jävel som reagerar ju. Nej, ja, det är jävla tuntigt att dricka. Ja, men om du inte dricker så dör du. I'll ever get surrounded by such loser neighbors. Shrek. Shrek sjunger om den beten. Jaha, ja. Johan. Ja, jag vet inte vad du kollar på för filmer, men... Mm. Vet du, för fan vilken film Shrek är? Ja, det beror på vilken version vi pratar om. Fan, alltså, vad för helvete själv. Jag vet inte vilka jag ska ha. Ja, vi kör då. Vad fan var det vi kör? Hardpoint. Hardpoint. Hur? Där. Ah, vad jag dör. Åh, här kommer en sån med polisbatong som tror att den är skithäftig. Jag fick den igen.
Och så har vi raketgivärsnisse också. En jävla äckelsvärdnisse här nu. Ja, ja. Med sköld. Nej, det är ju någon sån där jävla... Ringer runt med... Vet vi. Nej, vad har jag ingen sån? Va? Jag lägger många skott. Is that shit you're talking to? Wow. Nej, vad fan sparar jag till den? Kommer den ner? Sina jävla sådana där. Jag var på någon jävla... Ja men det, fan, det är ju... Kan ju inte, spelet kan inte vara uppbyggt på att man skjuter 5-6 skott och så ska han kunna hugga ett slag med kniven. Jo. Helt ärligt. Jaha, det är våran. Ja, jag hade fel knapp. Ja. Oh, jävlar. Åh, oh, så kul att de har raket i världen. Kolla om det är riktigt. Och så har vi missil också. Ursäkta. Kul att de kommer rätt framför när man spånar. Det retar det med skölden är det att de är liksom, man kan inte skjuta dem i ryggen eller? Nej. Eller så, det är... Ja, ja, de är skyddade, alltså... Han Waze är... Han är duktig. Ja. Jävla Semtex. Hur kan de träffa så jävla bra? Mm.
ligger trasan. Kör han? Aha, du kör med vapen trasan. Men vad kul. Jag kör bara med kniv. För... Ja, men kniven är ju OP. Jaha. Ja, men det är ju säkert. Det går ju inte... Det är ju det som är så jävla ofärg med det här spelet. Okej, jag drar hagelbrakar i ansiktet på henne och de kan... Sköld och kniv liksom, eller svärden, det är ju löjligt. Jävlar! Vad säger du då? Nej, jag sprang in. Det var jättemycket folk. Kom han där. Han hör ju inte den jävla knivnissen här, eller? Nej. Det är fascinerande att man kan skjuta så många. You will not die here. Skott i dem med hagelbrakar, de har överlevt. Alltså det är fortfarande det är väldigt fascinerande att man skjuter 8000 jävla skott i de här jävla gubbarna, men de dör inte. Nej. Det här jävla flygplanet tog ju forever att få ner också. Ja. Fusk. Hey, guys. Yeah, love you too, mate. På vad? Allt. Du kör en valfri nu, Mackan. Men det är det jag gör väl? Quickplay? Mackan är ingen quickplay. Mackan är en... Ja, men ska du ha en quickplay? Hör vad jag säger. Blowjob? Nej! Nej, ta det. Då blir det en shipment igen då. Nej, men ta det där själv. Du gillar spela. Du sa en sån här blandad, sa du. Nej, ta en valfri. Det du gillar att spela är... Du sa ta en sån där blandad. När du gillar att spela låter det så här, fast med skinn. Fan, du är sån störd människa. Okej. Vondel eller... Ja, det blir vondel. Jag orkar inte lyssna. Eller fråga. Skål. Hej, hej, hej. Oh, nu har jag inte den där. Det var ju synd. Gött att jag lämnar kvar Emil och vår gamla granne. Jag bara, jag måste ha boys in his calling. Jag bara, jag ska bara dricka upp. Stanna du.
Sa du säkert. Jo. Snälla lilla älskling, det är som så. Jag skulle vilja behöva komma skulle iväg. Skulle jag kunna få åka iväg och leka med mina kompisar lite här nu? Vi ska fakturera. Mackan ska lära mig Excel. Ja, det är det enda som krävs för Excel. Lägg ihop den cellen med den cellen och så gångrar du det med ungefär 4 000, för det är vad det kostar. Du får ha Fortnox eller så får du ha Visma eller något. Men du, säg till tantan att hon swishar oss, för att nu leker vi med dig ikväll. Ja, jag frågade henne, hon bara skakade ut. Jag skrev det till Mackan innan. Det är samma summa för tantan för att vi ska ta hand om dig. Jo. Jaha, Vondel, gud vad kul. Nej, jag bara skojar, Mackan. Jag bara skojar. Vi kan ta och kika nästa, då blir det squad. Squad? Fun by me. Helvete, vad törst jag blir. Ja, squad. Don't! Behöver inte dricka, men vi ska bli. Gay! Jag ska gå och hämta lite vann! Han är inte klok. Nej. Vad ska man välja loadout nu med? Jag har skjutit Mackan. Vad gör jag? Jag ser dig någonstans. Du är långt borta ju. Vad gör du där borta? Hämta bil. Kom här. Ska du med? Jag är bakom dig. Ja, jag kommer lugnt. Jag är framför dig. Oj, ja men. Detta måste vara en sån här bil. Nej, det är inget. Varför lyssnar du inte på mig? Kan du stanna tanken på Mackan där med då? Mackan, vad hoppar vi? Mackan! Ja, vänta, vad hoppar vi? Helvete, jag avlägger dig. Jo, vi hoppar. Det gör ni inte alls. Ni är i flygplanet, ja! Visste ni att man kan skjuta nu med pekadallen? Visste inte jag. Det är inte gott att du dör. Det är inte kan skjuta. Nej, men i lusten alltså. Ja, det är en... Vad ska jag då? Nej, jag vet inte. Jag ser inga markeringar. Ja, Mackan. Det är Arasjö. Det är jag. Ja. Det är uppe. Det blir långt. Jag får ingen pistol när flyger. Det är en som landar nedanför, en som landar... Ett lag landar uppe. Ja. Var landar vi? Nej, du. Jag landar lite längre in här då. Någonstans. Här i ett fönster. Jag ramlar ju ner givetvis. Ja, det gjorde jag med. Gjorde inte jag. Tydligt att jag är alldeles ensam här utan någon support. Ja, jag kan inte skjuta, jag har pistol. Jag försöker hitta runt till. Jag är 40 meter från Ara. Jag ser Ara. Åh, jag hittade en sån loadout-låda allihopa. Kom igen, Ara. Den blåa lådan så är det fullmoddat allting du hämtar. Ja. Okej. Okay. Vad fan hittar han inte till er? Mackan är där, han kommer. Ja men helt seriöst, vad fan är ni? Vi är. Det är en här uppe, där uppe igen. Vad är det här? Men jag satt la pigg.
Jag ser den där. Ser du honom så att du kan skjuta eller ser du bara att du ser honom? Nej, jag såg att jag kunde skjuta. Han hoppade upp på muren där. Vad tog ni vägen nu? Har ni lämnat? Ja, ni lämnar mig som vanligt. Fitta! Fitta! Vad gör de? Här fick han. Jag har en ammobox som ni behöver. Oh my god! Vad håller du? Någon sån ammobox? Ja, varför inte? Ammo here! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kom här. Jag vill ha sina grejer kanske? Antagligen. Var var han då? Jag kastar decoy. Jaha. Vi måste börja röra på snart, va? Ja. Vad vill man ni göra? Man kan åka upp. Jag kommer att åka upp någonstans här så man kan åka upp. Loot here. Här är en lina här. Vad fan blir Martin då? Jag är på taket. Ja, men vad fan blir lina? Med gula markering. Ja. Jaha, det ser ut som det var... Ser ut som det var på ett annat ställe. Ja. Och så trillar jag ner. Ja, det gjorde jag mig. Fan. Ja, det är dumt. Nej, jag kommer dö här nu. Nej, skärp dig nu. Nej, jag kommer inte ut. Så, jag är död. Ja, men jag kommer få simma upp, då dumma jävla. Jaha. Jag är ju inte ute i det öppna här, det blir inte bra. Är ni på väg tillbaka eller är ni... Your squad mates back on station. Good work. Är det en loader där eller? Ja. Ja. Jag tror jag läser någon skjut. Jävla skjutsen där. Ja. Vad jag har då? Han är innanför. Okej. Okay. Hej då. Ja. Så att det var folk här. Högt mot. Kom. Härligt, Mackan. Snyggt, Mackan. Var han själv? Det är det gara, va? Ja, de är på taket någonstans. Ja. De är här uppe. Ja, jag har ingenting att... Jag kan skit. Skjuter du bara, eller? Nej. Nej, jag. De är uppe. Ja, jo. Jag klarar honom. Han är i alla trapporna upp eller vad? Okej, vem snodde min sniper? Han kommer här. Han är här. Han är död. Zonen kommer om 30 sekunder. Fan, jag måste ha bil. Jag hittar lite. Vad ska vi då springa vidare då? Ja, får jag. Här ligger en sån. Ja, det är då, jag har. Är du med Ara Sjö eller? De skjuter på. Ja, de skjuter mig här. Ja, jag är downad. Jag vet inte vad fan de skjuter. Men vad är de? Jag hann inte pinga rätt över gatan. Röd markering. Ja. Fan, man ska ha smoke alltså. Ja, jävlar. Jag är downad igen. Jag kryper in om de kan plocka upp mig.
Tack. Det är nära att de kan skjuta. Ja. Ja, vi får dra helt enkelt. Mm. Frågan är om vi ska gå runt lite här i... Nähe. Fan. Här är bilen. Ja, jag kan inte hjälpa dig. Nej, jag dör av zonen så att det är ingen fara. Ja, jag är död här med. Fan. Bara spring back igen. Jag kommer klara mig. Träffar ju som bara den ju. Jag kommer nu. Ja, jag har 15 sekunder kvar. Ja, men vad fan var han? Kom igen! Jag lämnar på taket. Och de är ju... Fitsby, de sitter på taket. Kampar taket. Ja, tack, ja. Han träffade ju... Jajamän. Pjum, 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 så var man ju död. Är ni tillbaka? Ja, jag är på väg. Vad är Mac? Nu någonstans. Det är nere. Jag får timma i kanalen. Vad ska vi här? Har vi något? Vad är ni där? Det är full. Det är massa folk på taket där. Och där uppe. Snacka om bugg. För jag har fortfarande... Vad heter det? Gasmask på mig. Det är bra. Landa och spela på det taket här, min markering. Det är gröna. Ja. Sniper. Ta det här, Martin. Ja. Oh. Hej. Ska vi bara ha lite... lite ammunition med. Som sköt. Mm. Alltså, fan, jag sticker. Knockar ni någon eller nej? Nej, jag sitter... Jag, var fan kom vi ut? Nej, här kom vi ut. Den andra är framför där nu. Kommer någon som stämmer? Jag drar till mackan här. Ja. Det är gubbar rakt fram här, Morten. Ja. Downlar den. Var är ni? Nu är bakom dig. Han sprang höger, Morten, här. Hilfe! Hilfe! Ja, vad är du? Här. Det är ett helt lag. Måste ladda om. Han är bakom hörnet, jag och du. Ja, de är två där kan jag säga. Ja, hopp. Det gjorde de. Du träffar ju inte någonting! Ja, jag tyckte jag träffade mig som helst. Det hjälpte inte, för de gick inte ner ändå. Ingen recall alls, Adam. Vad heter det? Makro. Ja. Har du en gamingmus så kan du lägga en makron där nu. Man behöver inte ha en Kronos.
orkar. Nej. Nej, exakt. Men det du delar, Mårten, var lite intressant ju. Ja. Det blir jättekul om de lyckas så hitta någonting där. Ja, fast jag tolkar det som att det var att de spelade med tangentbord och mus bara. Det var inget fusk med att de inte spelade med controller, eller? Nej, ursäkta. För det var jag väl egentligen inte att de hade någon Kronos eller något där? Jo, men jag fattar som att de har kopplat upp sig med tangentbord och mus via de här typ Kronos och grejer. Och, eller ja, det var någonting. De blir tvingade egentligen helt enkelt att gå tillbaka till mus tangentbord. Till kontrollen menar du? Ja, eller ja, tyvärr någonting var det i alla fall. För detta var PlayStation, men jag tror det var att de var tvungna att gå tillbaka till controller. Ja, det kanske det var. Ja, jag fattade det som det när jag läste. Men han skrev i det sista med en katt- och råttalek. Mm. Hela tiden. Det är det. Ja, ja, ja. Det är ju det, alltså. Att de bara skuggbannar dem och såna här saker. Och liksom att det kommer upp dessa löjliga låtsasfiender. Jag tror det är nog inte. Alltså de borde bli, alltså de får ju hårdvarubanna dem. Det ska ju kännas. Det går ju inte, för att de enda som tar folk till detta är ju streamers. Det är de jävla bedroom streamers ju. Jo. Så jävla patetiskt som sitter i sina jävla sovrum hemma och snar och streamar. Ja. Jag har faktiskt ett spelrum. Yeah. Ja, kan någon välja något bra ställe nu då? Jag tror det viktigaste är att vi försöker vara tajta faktiskt. Yeah. Tolka det hur du vill. Nu tar vi det. Det tror jag på. På taket eller? Jag tror att det blir bra att landa på taket där man får gå in i. Okej. Okay. Gå in i den här långsidan på byggnaden eller någonting. Där då. Där. I bilen. Ah! Ja, vi är på sidan av byggnaden. Då fick man inte. Fick man pistolen. Nej, jag kan inte scrolla väck pistolen. Jaha. Landar folk huset innan. Här var inte ens en dörr för fan. Nej. Jag vet. Det visste du inte, för du har för fan inte valt det jävla stället, eller? Jo. Jag vill ha lite mer utmaning. Det här håll ihop känns som att det gick käppet åt helvete. Vad är det för något? Nej. Alltså jag har hur mycket lådor som helst här ju. Åh, hitta en blå låda. Jag vet inte ens vad det är någonstans. Det där med hålla ihop, han som yttrade det som är längst bort, Ara. Nej, jag är här. Ja, det med Ara, han hörde ju inte bra det där, så han hade längst bort. Ja, men vad fan, ni hänger inte med mig? Nu kan inte jag hjälpa. Ja, oj, en RPG Joker. Yoghurt? Ja, det är nog fan grejer det. Ja, den ligger så där och där, får inte jag känna. Vad gör du? Gympa då? Då. Ja, jag måste dra lite biceps. Biceps? Säg tråden. It's a beautiful life. Wow. Orange låda. Någon som vill ha? Ja. Där. Kast då. Det är de här lådorna jag ska leta efter. Kast då. Vilka lådor? Kommer till mig. De färgerna. Ja, jag hittade den innan. Jag har trä. Jag har trä. Nej, vad gör vi? Vi får köpa lite UAV så skit.
Jaha. Ja, då gör vi det. Nej, vad har, har ni? Så att man kommer inte ut där. Vad har vi en bystation då? Jämte. Men Bruce, du måste börja följa med som vi sa. Vad tycker du på följkanalen? Jag kan inte handla, Juri. Men jaha, ska jag... Bara följkanalen. Ja, det gör vi här. Requesting recon flyover! Copy, UAV is on station. Recon online. Det är ju folk i detta huset. Ja. Ska vi aggra eller? Ja, okay. Ja. Om du säger det så. I am the boss. Tror, kan de, är de på taket tror du? De har splittat på sig inte hagen till vänster. Ta med någon våning upp igenom. Jag vill ta trappan upp här. Oh, jävla mort, du har aldrig varit så här snabb. Nej. De är på taket. Står hon där då? Nej, jag tror... Ja, jag bakom dig. Den är den ovanför oss också. Jag lägger en mortar. Han är downad. Upp, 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 upp. Ja, det är en mortar där. Jag dör. Han är död. Jag är en som sköt på sig ner. Behöver du hjälp eller? Nej, jag kommer. Han har skjutit från bakifrån. Ja, det gör de. Ingen som har en riktning på den. Två, 300 ungefär. Ja. Zonen kommer med. Zonen, vi får sticka. Hoppa nu. Vilket håll? Åh, det jävla. Jag kommer, jag har en med mig där. Han är bussen. Han är, jag är downad. Jag markerar honom. Han är downad. Ja, jag med. Jag hinner tyvärr inte rädda. Nej, det är skit med. Jag dör. Varför ser jag ingenting på stream? Satan. Nu ser jag här, var är ni någonstans? Ni är där borta. Är ni döda? Nej. Vad fan är du? Så var jag en jävel här. Nej, så dog jag i luften. Det är för fan folk precis överallt. Jo tack. Håller ni på med alla sjömorten? Hallå. Den är lite jobbig denna bana på det. Nu kan man se. Se här, Smallhausen dödar inte någon. Du dödade tre. Alltså gjorde Smallhausen i smitta. Det spelar ingen roll. Och jag var en kanin, ni fick ju många kids tack vare mig, bara för att jag ville gå fram dem. Skit ner dig. Outshaved. Outshaved. Där kommer, ska inte han... bror som var med och spela? Nej, han skulle nog bara kolla idag. Så. Nej, det är ju så dåligt. Ja. Fan vad pinsamt. Ja, men han har ju bara PlayStation 4, så han red inte ut det. Ja, när det är FPS-dropp och skit med, ja, det är ju... Man kan ju inte spela PlayStation, men de säger det ju inte. Nej. Sen vet jag att Blutt skulle in och kolla ikväll också. Vem? Blutt. Vem är det? Det är han som brer nu. Hoppas han är online nu, för att det är han som brer mackorna på helt fel håll. Ooh. Det är Herr Hägg. Och då bredde de den på den tunna... Nej, men han hade på lamacke så bredde han på det hålen. Är det ju helt fel i min värld. Nej. Är du helt... Det är inte konstigt stor och fet. Nej, jag håller med Mårten faktiskt.
Ja, fan, ni är ju dumma i huvudet. Ni är för fan psykopater. Kan inte bli på undersidan. Ni som är i streamen och kollar. Om man har en polarmacka, brer man på sidan med hålen eller den platta sidan? Hålen. Är du dum i huvudet eller? Pizzeria. Italiano, mamma mia. Mamma mia. Yalla, yalla. Det är ingen som svarar dig i chatten. Jo, alltså jag har ju en annan chatt. Alla är på min sida. De har ni dumma huvudet. Åh, jävlar. Eww. Judge City. Tu não quero mais. Wee. Ficar aqui. Foi bom. Morda, väl. Enquanto du mår. Är han med oss han som sjunger, eller? Ja. Tudo passou. Ja, vi tar väl... Hey, shut the fuck up. Sorry. Lite sena att Fuggi kan man ju skjuta varandra. Nej, det var inte bra. Vi är inte ensamma. Hello. Is someone there? No. Don't wanna fuck it up. En till där. Eww, titta, speak out the door. Please, shut the fuck up, please. Okay, sorry. I'm gonna... Yeah, get up. Vad är han inte fattar? Det hjälper inte honom, va? Det är bara man kan göra det. Jag gillar inte att vi gärna. Nej. Fan, jag... Your squadmate was marked as most wanted target. Keep them protected. You have reinforcements inbound. Jag har en någon kostar. Sån har jag. Om man tycker vem la bara. Ja, så kopier jag stupid. Ja, men det var ju sån jävla tid innan han kom. Stupid, go stupid. Please, just shut the fuck up. Yeah, man. Sorry. Oh, jävlar vad nära jag var då. Så jag har inga pengar till att köpa något heller, det är bra. Inte jag heller. Ska vi dra mot... Någonting poppar på jättehårt här. Taket då? Nej, fan, de är på väg mot den. Let's go play. Åh, Niklas, tack för att du följer. Ah, snyggt. Vad har på tiden? Han skulle... Grabbar, Hilfe. Vad är vi då, för fan? Men det var ju lev ju allihopa, för fan. Nej. Ja, du tjötar ju. Kan du säga att Karlsbergs bästa filtrera är att kolla nu? Ja, putte, var det tog kanske att komma. Prata han igen? Ja. Men muta, va? Men hur? Nej. Så ska det gått. Har ni vapen där nere? Jag har ingenting. Nej, jag har ingenting heller. Jag är trackad. Vi drar upp till Turkestan då. Ja.
Har ni bara pickadoller då? Ja. Nej, jag har hittat något här, men... Har du hänger det på dig, Arno? Ja, men jag har bara pickadoll. Här finns vapen här inne, va? Hagelbössa. Jo, men... Vad glad för lilla du får. Brukar jag säga till tanta. Mm. Det blir inte det blir det. Det blir inte helt så. Nej. Vad glad. Det kommer en dropp på andra sidan den bilen. Steg. Enemy counter UAV is active. Steg. Ja, jag hörde steg. Tens de começar a falar assim mais português. Ah, não, depois não gosto, mas nem tem. Eu estenho ovo, não? Agora eu estou aqui, hein? Embarraiagem. Ó. Uf, macca. Fan, hoppar jag upp på taket då? Nej, den är jobbig ibland faktiskt. Det är en baj där, vill du kändla eller? Ja, men det är nog folk, för den var nog nedkallad, va? Nej, men denna baggen här. Oj, en massa vapen här. Det kom. Sniper. Lite sniper. Kommer soldat. Enemy soldier incoming, hörde jag. Ah, fel vapen. In här. Fick han. Oh, jag får ta på en jävla hagelbraka. Det börjar vi skjuta ända på ena. Mark the target. Det är pengar att jag kan ta. Vad är ni som kastar? Nej. De är utanför. Här. Min markering, han ligger i dörren. Jag är död. Han är inne. Det är bara sjö som lever. Spring, Ara. Ska jag ge upp bara sjö, eller? Ja, ge upp. Ja. Hur har vi det? Där är han. Det har dog nu. Var en gubbe. Tog en mute. Jag lyckas mute han. Finally. Fan! Nej! Åh, oh, gött. Jag får inte tillbaka med. Skål då. Hej. Vad är marinmackan? Jag är död. Nej, det var jag som lever. Nej, ja. Han lever också. Puckor. Nej, han är död med. Vi frågar, vart vill du landa? På ön. Ja, jo. Där går men någon ner. Ta bort det vid vårt ställe och vid flaggan. Flaggan? Nej, inte jävla flaggan. Masten. Nej, men. Du pekar, vad för jävla flagga. I love you. Fan, men det var ju fullt med fotbollet. I love you, okej. Vad sa han? Jag vet inte, jag har mutat honom. Hur? Ta fram kartan typ, och så har du spårbord. Nej, fan, nu får vi fokusera. Vad är de? Nej, det var, jag sköt borta. Spårbord? Min röda markering. Han där, ja. Jag lägger en mortar där borta. Han åker upp i... Du hittar hur man... Ja, jag hittar. Vart är vi på väg? Inte en aning. Är det inget mammolåda? Jag måste gå hem. Jo, här borta. I den här stora lådan här. Jag pratar normalt. Nej, en landar bakom oss. Vad är?
Jag ser henne. Och en där. Han är död. En in i huset med, en i huset med. Ja, ser han. Han är rör sig på höger. Ja, jag har en från min höger sida. Satan! Var? Ja, jag är död. Han är där mackan brukar landa. Va? Var brukar mackan landa? I hörlet. I hörlet. Ja. Ja, eller hur? Mårten på mig, Mårten. Ja. Håller vi liv, Mårten? Håller vi liv? Nu kommer jag. Jag vet inte om jag fick honom. Ska vi ta samma? Alltså det är så mycket folk där nu så det är löjligt. Så ja. Jag har vapen. Ja, det var du. Det var min egen som kom av det. Ingvar. Ja. Aj, jag blir skjuten för vattnet är de. Vattnet? Ja, vattnet 59. Jaha. Ute i vattnet alltså? Ja. Eller? Ja, ser du. Nej, Tuborg. Iväg, äg. Ja. Du, det landar nu på bilen. Min markering. Ja. De timmar där. Fick vi honom? Nej, de är två stycken. Är de i vattnet eller är de ja, i... Ja, de är i vattnet är de. Han simmar där ute. Kommer en. Han är uppe på bilen. Nej, men ditt jävla åbäke. Vad är du, Morten? Jag ligger... Ja. Vänta. Nej, stick, Morten. Stick. Ja, det är landat en pris jämt och så här med. Ja. Jag har inte pengar, jag kan köpa tillbaka då. Nej, det är lugnt. Jag skjuter bakom också. De är på höjden där borta med. Respekt ska du springa och köpa tillbaka med en gång man blir smart nu, men... Ja, jo. Jag har ju pengar, Mårten. Kom hit, så kör tillbaka här. På mig. Du såg upp till vänster där, Mackan. Du såg till vänster där, Mackan. Ja, jag har nu köpa tillbaka. Köper du tillbaka? Ja. Nu gör du det istället. Du är tillbaka nu. Åh, fy fan. Fan, vinner vi nu så då är... Där nere. Jag hoppar i vattnet. Där nere har jag skjutit. Det står så jävla många kvar. Team wipe, jag har ingen ammunition. Jag har. Lådan har du. Den stora lådan uppe. Släng ut, Morten. Ja, fan, du köpte han tillbaka hela laget ju. Vem? Han, fienden. Enemy soldier incoming.
Vad är du, Ara? Jag är här. Vad är här? Bara släng den, släng den. Nej, kom igen nu för fan. Den är här. Jag de är till vänster om oss, just. Kan landa för det. Nej, jag... Nej, så laddar jag om! Fan! En kvar. Snyggt! Oj. Hoppas du så detta nu, brorsan. Annars kommer jag visa det på måndag. Bättre, han får ju hoppa in och spela bara. Ja, det är fan din seger, brorsan. Jag lovar, det här är för dig vi gör detta. Men när kommer han in då? Nej, du. Han kan ta Discord på PlayStation 4, kanske? Jo, han kan det. Han kan det. Marksman blev man. Ja, jag vet inte vad jag blev. Det här är så vackert, så vackert. Ja. Tre kills, sa du, va? Jag behöver det. Hur många hade jag? Jag hade typ en. Nej, du hade fem. Arasjö hade sämst. Nej. Du vet vad som kommer. Vad vill ni köra för någon? Nej, kör likadan, det var så enkelt. Ja. Vadå skräll? Fan, du är god i huvudet. Det här är ju som på jobbet här nu, Brusson. Jag försöker släppa fram de mindre vetandes för att kunna bli lite bättre. Bror! Smack. How do I ever get surrounded by such loser neighbors? Genialt är det, ja. Du hör hur glad Mackan blev. Han har pratat om så mycket i veckan. Du har gått varm i veckan, Mackan, faktiskt. Vad säger ni? Vi har snackat mycket om dig i veckan. Ja, härligt. Ja. Är det verkligen? Ditt blodtryck och sådana grejer. Det är inget helt blodtryck, det är lite högt ibland. Jag kan inte hjälpa er, jag blir så jävla arg ibland när man spelar sådana spel. Det är inte på er, utan det är bara rent allmänt. Det är helt okej. Det kanske låter ibland att jag skäller på andra, men det är det inte. Jag är bara för att bli allmänt lack. Okej. No shit, Sherlock. Jag fattar inte. Jag har lovat brosen en seger till. Jo. Då får du höja den lite. Hitta en botlobby. Så kör vi det. Och kolla här, en båd. It's a beautiful life. Whoa, oh. It's a beautiful life. Whoa, oh. Crap day. Vem? Jag? Ja. Jag kör båd. Rising curry. Little curry. Det jobbar är när man kör båt. Man får fläckar på skärmen. Jag vet inte om det är som att spotta på skärmen. Nej, jag skäller så mycket så jag får ju tolka min skärm aldrig. Ja, vem väljer nu då, Morten? Ja, det är nog du, Arne. Är det jag? Ja, Morten var innan. Så tror jag. Du gjorde det. Oj. Det är ju bara tre. Där. Varför får jag inte fram? Den är svettig alltså. Den är svettig. Ja, det är den faktiskt. Var hoppar vi? Där. Ja, den är jobbig faktiskt. I den byggnaden precis, exakt så. Ja. Lycka till, boys.
Ja, jo tack. Det vill ju landa folk till höger och vänster framför oss, på oss. Ja, jag är downad. Jag är downad. Nej, jag är död! Oj! Det måste ha varit årets snabbaste runda. Fy fan, Arasjö. Nej, men är det slut redan? Nej! Vi hade inte ens landat. Åh, herrejävlar. Vi är för dåliga för att landa på sådana ställen. Ja, men alltså, på er också. Bara är så. Jag litar ju på er. Ja, ja. Jag gör inte det. Hämta mjöl bakom strax. Jaha. Mjöl? Ja. Öl. Vadå öl? Holy moly! Ni får säga till om ni vill se att jag ska byta. Ja, det är nog. Ni vågar inte, Anna. Nej. Brorsan, nu får ju skärpa det och komma in och gamea lite. Vi kan inte bara ligga på soffan. Ladda nu ner Discorden och koppla upp dig. Börja skriva till den också. Ja. Ja, ska du ha semester nu, du backar? Nej, jag kommer knappt ha någon semester. Jag har för mycket att göra. Ja, just det. Du skulle åka ut någon senare. Ja, vi åker till Mallorca vecka 30. Ja. Tillbaka. Ja, kul. Ja, du Mackan, du som är lite träningsgur och sådär. Ja. Om man inte ser snoppen när man kissar, är man för tjock då? Ja, då bör du börja tänka över din kost. Eller har man mikropenis? Ja. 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 Nej, då bör man nog kanske tänka över sitt alkoholintag. Jag har inget problem med alkoholen. Nej, det var inte det jag sa, men mängden gör ju att man lägger på sig. Jaha. Innehåller kolhydrater, öl innehåller kolhydrater. Ja, men om jag slutar äta då? Ja, prova det. Jag går det. Vad är dricka, menar du? Ja, det är det här vanliga stället här nu. Nej, för helvete. Det är som jag säger, jag är inte alkoholist. Alkoholister går på möten, det är ju inte jag. Ja. Vad fan med låda där i min låda? Åh, vad mycket vapen det var. Åh, tänk om jag kunde få plocka upp dem också. Laggera spel. Ja, lite var något som ställde till det. Satan, om man ska vara ärlig. Nej, inte satan, men... nu är det... Jaha, där kom bättre. Det. Ja, annars. Nej, men för helvete, jag är ju för sjuk. Jag kommer inte ens upp. Nej, skärp dig. Nej, men... Petena, ni är redo. Ja. Oh, men du, kolla vem som gick med i Discorden. Jaha. Jag tjatar på dig på. Var det en raket som skjuts upp? Det var jag. Va? Det var jag. Ja. Ska vi gå och köpa grejer då? Ja, jag ska bara ha lite... Men här är en buy station här ju. Ja.
Jag ville ju, vi skulle avancera. Ja, jo. Du kan inte ens handla det. Du kan få lite pengar med mig. Ja, jag har letat efter min telefon med. Där. Kattar till ammunition. Glömma att den jävla ammolåda. Ja, jag vet. Nej, men jag måste ha mer pengar. Jag har bara 2,5. Vad ska du ha för något? Jag ska ha 500. Nej, vänta, det var inget. Men det här? Nej, det var inget jag hade här. Jag... Men, men jag glömde kolla. Men barn i chattrar, kom nu. Jag köper en motionsbox. Men vad vill du ha då? Hej då. Ska vi flyga dit? Ska vi ta en sån IAV där då? Har en stängda dörrar. Ingen har inte vattnat någon? Nej, det är stört faktiskt. Jag har ett mess som måste svara på. Jaha. Kan ni passa? Bro, kör du igen? Nej. Jag pratar någonting om att webbkammen skulle igång. Jag fattar ingenting. Oh, han vill så. Snuskigt. Har du någon en ammo box eller? Ja. Lägger den här. Tack. Jag står inte stilla för att jag inte har någonting att göra. Det är bara att jag håller på med annat. Jaha. Nu kommer de bara för nu får de här. Enemy overhead. Enemy UAV overhead. Och inte till annat. Ja, men jag gör ju det. Passar mig. Så. Nu är jag igen. Jag går till det huset där. Lägg ni porr live. Ja. De är så jävla omogna alla andra judge. Det är fan bara jag som är normal. Sjuk upp en county UAV. Jo. Ingen som har UAV. Nej, jag har precision har jag. Jag har också en precision. Hur klarar vi oss? Vi sitter bra till er ringen. Jag väntar inte, jag ska göra... Så jävla vidrig! Jag! Nej, det var en counter UAV jag hade. Hur kan du säga att jag är vidrig? Det är ju du som säger massa jävla grejer. Skit fel. Ja, en här inne. Det är tomt hos oss just nu. Glaskross. Det var jag. Där är en. Hela berget är fullt. Här borta. Ja, en, två, tre, fyra i huset. Var är du någonstans? Ja, jag flyger. Ja. Så är dessa vi ska... Kan du markera? Är den blåa menar du? Där kommer en dropp. Är de blåa du markerar Arakvällen? Nej. Och där hoppar den ifrån husen där. Där. Oh. Ska vi... Vem är som tuta? Det är honnarna. Target marked. Requesting fire mission. Ser du där uppe eller? Ja, de springer in i huset nu. En är donad, en är donad. Jag lägger en sån... Han hoppar, han dog. Det kommer en flygande som är. Jag lägger ner... Nej, två är donade. Så lägg en till om du kan. Ja, jag la en till där. Kommer en bort det andra huset, A-huset.
Jag fick downa där med, ja. Ja, det är inte bra att bara downa dem. Jag fick nog fan kill också. Han sa splash, good kill. Splash, good kill? Ja, det ser ja. Du där uppe om du har fått. Nej, det har jag inte. Nej, de är ju på huset fortfarande. Ja. Men... Landar ju spelare på berget där med. Söder och... Kommer en flygande sen nu. Gå in bakom oss. Han bor ju på havet. Ja, siktar honom då. Ta varm en gång. Det är nu vi dör allihopa av honom. Jo, jo. Här kommer en till. Hostile dropping into the area. March. Det var inte vattnet. Dead. Vad är hans kompis då? Rör oss igen, gå. Ja. De var ju två här väl. Så jävla roligt att lyssna på. Ja, men det är ju som att spela med två samhällsfall. Det har jag alltid sagt. Mm. Det är själv där borta min markering. In i huset då, eller? Han är nära han, den sista pingen. Ja, ja det är ju sånt här bortanför. Nej, han är crackad. Han är här inne. De är flera. De är överallt, känns det som. Ja, en är död. Jag fick ju ladda om här. Jag flashar han bakom här. Ja, hur? Hur? Han var flashad. Nej, är du nere eller? Ja, jag är död. Det var ju en halv sekund den var på honom. Han är här. Åh, oh, det var du som lät. Ja, jag är på väg. Har ni fått dem där eller? Ja, en har fått. Ja, men en var här borta. Nej, där. Ingen träff. Hej. Han dog så var här borta eller? Han är här. Där jag mark. Ja, jag fick mig igen. Men jag markerat honom. Aj, hilfe. Fan! Ja, jag är död. Åh. Oh. Då hade jag mutat Micke för att prata med Emily. I'll never get surrounded by such loser neighbors. Vem fan kör med batong eller sånt där spel? Här, kolla. Nej. Då är man skillad. Vi är så långt ifrån honom så att det är löjligt. Ja. Ja, vad vill ni köra för något? Nej. Kör en quick play då. Ja. Okej. Okay. Ska jag göra det? Vad sa du? Ska jag? No. Ja. Kan vi carrya dig lite? Ska vi ha något filter på den här eller? Det var så kom in. Brorsan. Nej. Hallå. Nej, jag har inte en volym. Vänta. Vilken ska jag ta bort då? Vänta lite Mackan. Slist, nu är du med i streamen så du vet det. Tänkte detta. Har du fel? Nej, men jag bara satt innan du började berätta om hur mycket du
strykt och få hemma och sånt. Tänk på vad du säger så att säga. Ja, precis. Precis. Ja, nej, bara ta av. Jag vet inte, vad har du för filter? Nej, jag har redan valt. Det är för sent. Jaha. Varför frågar du än? Nej, jag vet inte. Nej, men vill man inte svara, då blir det så här. Ja, men... Det är ju så här då, brorsan. Sluta dra i flöjten nu, Mackan. Sluta! Search and destroy. Är du dum i huvudet? Oh. Ja, men jag, det blir ju så när du inte kan svara. Du är vänta lite ett ögonblick. Men för fan! Ja, men kul. Ja, men det gillar vi. Ja. Ja. Måste denna med? Ja, den är bra. Ja, men nej, det blir ju roligt. Jag vet inte, vad är det du ska göra? Ja, du ska ju spränga en bomb. Så ja, dör du, så dör du här nu liksom, så att du kan inte... Vi ska försvara... Ja, oh, det blir ju försvara vi. Ja, vi defender A då. Ja. Det var inte A här, kan jag säga. Ja, jag kom i tvärdor här, det kan jag ju säga dig. Ja, du, det är ju inte ensam. Ja, det är min trappa nu. Ja, så låg han och kämpade i laset. Nej! Uppe i trappan i A-huset. Ja. Högra trappan där, han var där uppe. Kommer de, man kan. Ja, men vad... Han dödar mig. Att pika det där, Macke. Du såg inte det nu, brorsan. Jag såg all... Nej. Men problemet är att jag har ju era röster både i Twitch och i Discorden. Då får du stänga av ljudet i Twitchen. Men då hör jag liksom inte game sounds. Ja, men det behövs inte, för det hörs inte så mycket. Du har en delay på ett par sekunder också i spel. Jag märker det. Ja. Ja, vi nöjda den. Du har 20 sekunder på det, diffusa bomben. Vad är bomben då? Där. Ja. Han är där. Snyggt, och så fjus. Ja, bra. Det var inte snygg, va? Nej, nej. I forgot that was my, my name, so I was like, who the fuck is he talking? Come. Stop. Oh, it's going to be crazy. Get ready for it. Ja, det var vacker faktiskt. Nej, nej. Oj, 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 oj. Sean, kolla på den. Vad är det, A igen eller? Nej, jag lägger bara. Jag är död, jag är död. Jag är död. Hallå Gonzo, välkommen. Kul att du är här. Är ni i A-huset? Åh, jag måste ladda om. Åh, så dog jag. Åh. Alltså, ni är ju fan sämre än mig. Eh? Ja, du hörde mig. Vad är det? To the window! So... know what you were saying for five, in a cock. Alley, ever get surrounded by such loser neighbors. Fan, vad search and destroy. Ja, men... Fan, hade jag... Där är en inne i huset. Ja. Har du efter, Macka? Ja, det var en till. Nej, men hur i helvete kan man inte bara döda mig så? Åh, oh, bakom mig. Oj då. Get the slide.
Fan, vad det går dåligt. Nu går det inte. I want you. Welcome to the gay bar. I'm fucking listening to some music. I want to take you to the gay bar. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi ta planten och planta. Jag tar den, jag går på B. Går du på B? Åh, fy fan. Nej, A, förlåt. Idiot. Nej, jag dog. Vad fan? Jag tappade bomben då. Nej, vad fan, jag kan... Det här är inte mitt... Det här är inte min spelstil. Åh, de vaktar jävlar i mig. Ja, det är klart som fan. Men de var bättre på vakta än vi var. Jag har dubbelt här. Vi har kommit in i en sån god spelgrupp. Spelstil? Vad fan är du med huvudet eller? Det här är inte min grej bara. Jag fick en i alla fall. Åh, där var en till där uppe. Vilken där kampanjatet. Ja, men för helvete. Jag har delat en i alla fall. Det här är inte min spelstil. Det är bara jag kvar eller? Ja. Nej, Pyron också. Ta bomben och planta den. Han ligger nog där uppe på A-huset. Var ligger han? Nej, han på då. A-huset? In the A-house. Last minute. Du gör. Vilket, vad menar du hus man har? Nej, det hus du var i A-huset. Ja, ingenting då, så det är lugnt. Vem har bomben då? Ja, han är Prio. Det är folk inne där. Åh fan. Är du död? Åh! Vad fan sköt han mig med? Nej, så dåligt! Det här går bra det. Du vet vilken nästa låt det är. Det är fan att den ronden vi vann. Det var jag som carry hela laget. Think of a better song next time, please. That one's a bit dead. Search and destroy. Oh, it's from behind. Jag vet inte vad mer för låtar. Jump får vi köra. Ja. Blind. Nej, men jag har inte en kills. Det är sjukt. Åh, hur visste han att jag kom där? Welcome to Beth. Ja, det här får du ta på dig, Adolfo, faktiskt. Jump. Yes! That's a banger, to be fair. Det kallas ju att han är search and destroy. Ja, men när jag frågade vad det är, säg då för fan vad jag ska köra filtret. Black woman. Välkommen till denna streamen. Vänta lite, Mackan, det är oriktigt nu. Och sen blir det bara massa jävla gnäll. Sluta, ja.
Ta bort Search and Destroy. Ja. Cyber Attack. Ja. Hardpoint. Prison Rescue. Ja. Knockout. Ja. Bounty. Ja. Infected. Ja. Drop Zone. Ja. 10 vs 10 Mosh Pit. Ja. Klicka i Gun Game. Okej. Okay. Kör du på den. Och Free For All. Ja, men han har all... Vilka har du iklickat nu? Deathmatch, Domination, Headquarters, Kill Confirm, Control, Hardpoint, Gun Game, Grind, Bounty, Cyber Attack. Nej, men nej, börja från början. Vad har du i kryssat? Jag skojar, va? Jävla pulver. Oj, nu tog jag bort alla. Headquarters, Hardpoint, Young Game, Grind. Så. En fullt fungerande människa, Mackan, han är för fan snickare. Du har ju sett snickeriet. Vi ska gifta oss. Ja, vi ska gifta oss. Ja, ska vi dela pengar? Dela pengar ska vi göra. Flytta upp. Nej, det vet jag inte om vi ska göra. Ja, jag häller lite malt här. Ja, vi ska slå ner 27-tumsspik här i brädan här. Ja, du, aldrig rätt. Med de jävla sytrådarna som hänger. Du är så jävla dum. Alltså, Adam, jag tänkte faktiskt att det hände nu när det blåser som värst. Så att den här fjärilsåven så fångat det så inte blåser. Ja, jag var ju livet för att den här jävla brejan du har satt upp skulle rasa så, ner. För att det är sista som lämnar huset så är det den brejan. Ja, för kostar en skruv 800 spänn så ska det fan sitta. Skulle huset träffas av en atombomb då sitter brejan i luften. En skruv 100 spänn. Tror inte det var sant när fakturan kom. Nej, för fan. Men han är fakturerare. Ja, jag fick ju sätta upp det själv med. Köp en breja så får du två skruv av mig och köp på det. Var du dum i huvudet eller? Ja, jag vet vad du säger. Jag är som tur inte på mig. 800 spänn för fyra skruv. Ja, men det kostar, vet du. Nej, nu du mitt spel. Fojar du eller? Nej! Hur lyckas du med det? Det är alltid Adam kommer. Ja men ja. Vad fan? Ja, men jag är på väg in igen. Lugna ner er. Lugna ner. Ja, men vi får börja om då. Lugna ner dig. Eller? Ja, jag kommer. Jag dog först. Nej, gjorde jag inte. Fan, jag hade liksom plan ju. 8000 views och så dör spelet. Jag blir så förbannad. Och så sitter han där och kampar i aset. Lite bra för streamen då. Skål allihopa. Detta är en riktig kampabana. Jo. Åh, nu fick jag fram karta med. Oop. Oopa. Jag tog bara med pickadoll. Och så var det lite skämsigt för honom nästan. Men du, Mackan, du som har lite kontakter så. Prästaliden. Det är området. Visst fan är det bara ett jävla svartbygge allting. Prästa, det vet jag inte. Jo, men du ser vad det är för folk som bor där ute. Snickare, men? Nej, men eller hur, Brorsson? Det är ett svartbygge allting. Ja. Jag har hört det med. Ja. Skicka en gång till, Morten. Va? Skicka invite en gång till. Det var inte nej, jag vet inte hur man gör. Det är in game. Jag vet inte hur man gör. Nu kan vi se här. Det måste ju vara... Nej. Vad fan har jag kommit? Ja, men ni får byta. Jag har kommit in, ja. Ja, men då får du Mackan hoppa ut då. Han styr ju. Mackan! Ja, du måste hoppa ut. Han har hört det, Bosa. Ja, han har hört det. Är det inte Shades så är det nu du mitt game. jag var ute och... Jag är ju i... Hur lång tid har du på dina Shades? Nej, jag har inga Shades. Skojar man.
Master Pass token. Ja, då får vi ta den med då. War Tracks. War. Mm. Jag fick också ett War Tracks. Loggen. Vad gör man med det då? Börsson, har du visat bröllopsfilmen för tantan nu? Jag vill bara veta hur hon reagerar på hur det låter när hon pratar. Va? Nej, jag ska visa den. Jag ska skicka den till dig sen. Okej. Det är, vad är hon från? Närk, vad fan är hon? Norrköping är hon från. Norrköping. Snickeriet har du sett allihopa, va? Du har sett den, Morten? Ja. Ja, det är ju så Mackan gick utbildning. Ja, exakt. Har du sett den dokumentären, Mackan, Snickeriet? Nej. För jag tror de filmade din utbildning på den faktiskt. Ja, jag ska se om jag kan hitta lite klipp kan du... och skicka. Var det från Samhall eller? Det är Samhall. I fan, de var skärpta jämfört med dem. Jag har varit raggare, säger du. Jag har åkt raggare dig. Det är ju den utbildningen du har gått. Ja, men den är också. Jag har åkt raggarbil, säger du. Jag har haft läderbyxor och åkt raggarbil. God has a hard on for Marine. Because we kill everything we see. I said your mother. Vad sa han? As your mother? Oh, gun game. Jaha. Det är alla mot alla. And my mother. Gun game. Limited targets with each weapon to win. Bikanio. She's putting out his own king. Jävlar. Det var där jag dödade. Hur gjorde du? Åh, så kommer det fler. Alla är mot mig, det får inte. Åh, hur fan har han fått prickskytt redan? Åh, jag måste ladda om. Hur? Raket i kul. Maxim. Fan. Oh, vad fan är det någonstans? No. Oh, det var kul. 40 mm. Ah, ja. Åh, det var jag trodde det var något. Trodde jag får ta på automat. Skjuta mig! Jo. I ryggen. Putain, attends. J'ai pas la réussite. Skulle du precis. Anton, reviens. Jag ligger ju jättelångt efter. Ja. Oh. Jag tvåa. Ja, men vad fan. Vi har det champion.
It's a beautiful. Ska vi se här. Page down. Trace. Vad är det med det, boys? Ja, men kolla killsen för fan. Ja, du hade en mindre än mig. Nej, ja, du hade ju bara tre. Så jävla dumt. Ja, synd. Tyvärr har du. Ja, det var ju kul att du försökte, eller vad? Jag gillar att du verkligen försöker. Jag kan man lägga in bilder i streamen, eller? Ska du ha en bild på dig själv, eller? Nej, jag tänkte lägga in lite stats. Du hade en kill, eller vad? Jaha, jo. Den hade typ 87 kills och datan dog. Du bara, nu screenshotar jag. För nu har jag två kills och du har ett. Your hero, baby. I can kiss away the pain. Oh yeah! Oh yeah! Åh, herre jävlar. Men du... Vad? Nej, jag kommer inte på något bra. Jävlar, jag menar att jag går på låg. Här är det inte bra att ha en laser, kan jag säga. Det har du ju automatiskt. Jag har ingen laser på min. Jo, alla hade det typ här. Varför har jag fel? Jag har ju fel loadout. De är utanför. Oh, jag hatar den här banan. Ja, men du ville ju att jag skulle ta med. Ja, men den, ja, men jag gillar inte banan, inte spelsättet, sa jag ingenting om. Nej, jag gör mackan, sätter mig på tak och hoppas på att... Åh, så fint. Tangentbordet i vägen. Confirming next hardpoint. Stand by. Reloading! Jaha. Hoppas. Ja. Vad fan är det som sniprar? Vad är det? Åh, oh, han var på lastbilstaket, det är bra. Hoppas du ser nu... Busan, hur jävla skillar det på sniper. Är du det? Skoj, det tar typ 8 kills eller någonting, men ja. Oh. Kung var det, ja. Vadå? Hardpoint compromise. Secure the area. Incoming! Ice one.
framför dig där. Mm. Nej, jävlar, jag kommer inte springa där. Är inte du camper? Va? Var är ni genom någonstans? Oh. På taget framför honom där. Jag skulle ta honom, tänkte jag, men... Han tog dig? Ja. Fick honom bakom oss också. Men hur dog han inte av det då? Helvete vad långt ner jag ligger. Du som hade koll på läget. Jag är vild. Och nu är vi. Det är han med pistolen. Fan, jag dör han. Har jag 5 kills och alla andra 14? Jaha, där kommer det. Han låg där, jävla aset. Ah, det är inte sant. Då kommer de med, ja. Svamp på andra sidan. Bakom oss. Missade perfekt med sail om vi hinner. Ja. Ja, men det, jag vet inte vad jag ska köra med. Jag har så jävla svårt när laser hinner fan inte se.
Alltså kissen hörde mig. Det var jobbigt. I'm somebody to death because I couldn't say a thing. Enemies inside the perimeter. Ammo! Jag hinner inte se det. Jag ser ju ingenting. Mackan. Ja? Jag ser ingenting. Hardpoint relocating. Stand by. Hardpoint compromise. Secure the area. Hm. Om man är i ryggen precis. Enemy personnel at the hardpoint. Location upgraded. Capture the hardpoint. Enemy movement. Det vore inte lika bra längre. Alltså, fan, så stod jag bara och tittade. För fan! Först innan de lyckas med sånt. Sitta och kampa. Okej! Okay. Han bara går runt hörnet och ser att du sitter. Det är så skönt. Ja, det är ju... Han kanske ser din laser, Mårten. Nej, jag satt inte och siktade. Jag ligger sist på 12 kills. Det är faktiskt lite dåligt. Vad gör våra egna? Nej, så kissar jag dig. Perfekt, jag har. Okej, det gjorde han. Fattar inte ibland. Hardpoint relocating. Stand by. Enemies in sight. Ja, kom an. Han ser allt. Ja. Åh, så den jävla spyk direkt också med i den jävla gamet. Då har jag den. Ja, jag känner det med. Åh, oh, flashar. GG boys, GG. Good guy, absolutely. Let's go. Let's go. Pissa. Oh, I'm waiting to play that as well. I'm good. Ja, vad kör vi nu då? Samma eller? Ja, jag kör en sån till. Eller sån quick. Jag är bara alldeles utmärkt.
Han har ingenting i göttepåsen här man kan ha. Det är lite sånt där då. I'm back. This is the last one for me tonight. Oh yeah. Oh yeah. För att vara fräsch imorgon med. Fräsch. Fräsch? Ja, skit, jag ska vara fräsch. Jag är bara trött, säger du. Det hör jag. Jag är bara förmiddag, eller? Håll käften. Det är så skönt. Nej. Nej, inte någonstans. Och nu vet inte jag om Niklas hör, men det har ju varit väldigt tungt att jobba för 3-4 stycken i helgen. Eller i veckan faktiskt. Alltså, vilka då? Ja, Brorsson, Thomas och Hägg. Gud vad jobbigt du måste ha haft det. Kalle har ju varit bra, men... Är du kvar, Niklas? Jag förstår att han tycker det är lite jobbigt att jobba när man inte är van och... Oj. Use a drill charge! Nej, Niklas har gjort ett jättejobb i veckan faktiskt. Det har varit värre med de som varit igången. Det har varit... Ja, men Thomas bara försvann idag ju. Jaså? Bara i sipp i brygghuset bara, men... Hägg, gå hem och... Kalle ska på utbildning. Så bara, hopp. Nej, men vi talar bilen också då. Ja. Underbart. Ja. Sen är det ju som sagt att Kim håller inte riktigt där till alla de här. Nej, men det finns ju en telefon att nu vet inte hur jag ska trycka. Nej, det är det. Han fick jag mig när jag var bakom väggen. Det är synk. Oh, fan. Tänk nu om Hägg kollar på streamen, Niklas. Har du tänkt på det? Vad är det? Kan du ju... Ja. Men då är han... Hägg död för mig. Han ligger uppe och kampar med sin jävla sniper. Kan vi gå och ta honom eller? Ni som var ligger honom. Han då? Han är gångarnas... Suckarnas gång. Det är ju... Tre snipers mötte jag nu. Okej.
Dog har ingen granater? Nej, han någon har kastat granater, fick ingen varning om den. Det är kul. Hoppade om vi skulle ta dem där. Ja, men vem fan slänger den granaten? Allvarligt. Fy fan vad kelig jävla kampabana de kör nu. Jo. Riktigt jävla pissigt kelig. Hopp, hopp, hopp. I've got your back. Fick han nu. Åh, de är två till där borta. Jag vet inte ens vad fan jag är en av dem. Det är andra jävla minan springer in i. Vad gör du det? Ja, då fick jag han i ryggen över vägen. Var detta en rolig bana? Nej, inte så. Eller, tycker ni? Bättre den jävla nattbanan. Ja, nattbanan är helt värdelös. Ja. Men så står... Vem fan stannar i trappan och så still? Hej. Här! Jag lyckas skjuta mig genom väggen med. Jag är helt undra på att jag får andra sidan väggen. Jajamän. Underbart. Kämpar i vanlig ordning. We've lost half the field. Fight back. Hostile UAV active. Hostile VTOL. Ah, så bytte jag vapen. Irriterande. Fitchoff Bernardsson. Om flygplan är det bra. Det har varit en bra runda för han. Ja, en tom kustmissil och det är mig. Ja. Fy fan vad den här banan sög. Jag har väl ingen ammunition. Kom ett med, jag har. Ja, jag har också. Ja,
Jag står på platån. Ser lite halvsnygg. Och jag gillar... gäng. Vad heter de? Marcus Martinez? Eller heter de Martinus? Ja. Mackan var helt inne i då. Marcus och... Men varför bytte han? När inte vill han ska byta vapen, då byter han vapen. När vill han ska byta vapen, då byter han fan inga vapen. Aldrig anklaga mig för fusk med det aimet jag har idag. Du? Nej. Jaha. Reloading! Menar du inte det går bra för dig? Nej. Eller ja, det är bara för man jämför med. Det går inte bra för mig heller. Ja, det är typ en timme att switcha vapen. Bra sikte. Ja, men helvete vad bra med att skimma sina hela prickskyttevapen. Ja, natti på den. Brorsson. Godnatt Brorsson. Vi kommer avsluta här också. Kul du kom in och så med sären. Tack alla som har kollat. Vi är nog uppe på 900 tror jag. Vem är etta? Ja, så är det. Vem är näst sist då? Det såg jag inte. Men, nej. Jag vill säga. Tack allihopa, godnatt. Ha det. Ha det, Macke. Ha det.